Ska man tälja grova saker, då funkar det med en sån här friluftskniv. Men ska man tälja lite mindre saker, då är det bättre att ha en sån här riktig täljkniv. Det är skillnad på de här två, det märker jag direkt. Den här är mycket lättare att tälja med. Den är betydligt smalare blad på och vassare. Man har bättre kontroll med den här lilla täljkniven. Den här kniven är bra på många andra saker istället. När man jobbar med träslöjd så underlättar om man har någon typ av arbetsbänk. Och där är då en snickarbänk eller hyvelbänk. Och i den kan man fixera trästycken som man jobbar med. Har man inte en arbetsbänk eller alltså en sån här hyvelbänk eller snickarbänk, så kan man ha en täljhäst eller en skärbänk. Och de är ganska lätta att göra själv om man är lite händig. Och en annan sak som är bra att ha, det är rit- och mätverktyg som en måttstock då. Linjal, tumstock, meterstock eller vinkelhake då. Och så en blyertspenna så att man kan rita och skissa på träbitarna. Yxan, det är ett grovt huggredskap och det består av ett yxhuvud med en eller två äggar i metall eller sten. Och här är bara en ägg på de här då 3 exemplen. Och det här är ett av människans äldsta redskap som är kända då. Som används som verktyg inom skogs- och jordbruk och hantverk och slakt. Och som vapen i krig också för den delen. Och när en timmerman klyver en stock så kallar han det för en halvklova. Och när en halvklova spräcks en gång till så blir det en sån här då, kvartsklova. Fast det här kanske lite mindre än en kvart då egentligen. Som lite kuriosa. Sågar är bra att ha också för att avlägsna större trästycken när man ska tälja. Och överst här så har vi en bågsåg och den används till tjockare grenar och ved och annan grövre virke så att säga. Och den används om man ska avverka skog och sådär. Då kanske man vill ha en lite större bågsåg än den som är framför här då. Sen har vi en fogsvans och den används för att såga brädor och plywoodskivor och liknande. Och nederst här så har vi en grensåg och den används mest för beskäring av träd och buskar och liknande. Den går också att använda för att såga av trästycken om man ska tälja någonting. Stämjärn. Det här är också bra för att ta bort större bitar ur träet då. Och de här 3 första där, det är stämjärn. Och de här 3 som är lite U-formade, det är skölpar eller håljärn. Och det är verktyg som används om man ska urholka skålar och skedar och kåsor och liknande. Sen har vi en variant här som heter lockbetel eller lockbettel. Och det är ett stämjärn, det är bara det att den är slipad på kortändan och det är för att den här ska få man ska kunna bända mer och få mera kraft i den. Det här är en borrsväng. Det är ett handborrverktyg då istället för en elborrmaskin till exempel. Och den har en bröstplatta så att man kan trycka och få riktigt bra kraft neråt då. Och den kan man ha olika borrar till och i det här fallet så är det en spiralborr. Och så har vi hyvlar av olika slag.
Och en hyvel, det är ett verktyg med ett eller flera utskjutande skärstål. Och det används för att skära bort eller jämna till det yttersta lagret då på träet. Och den här varianten kallas för rubank. Och det är en vanlig hyvel. Och det här är en skeppshyvel. Och den kan man ställa in vinkeln på så att man kan hyvla runt en böjd form så att säga. Antingen konkav eller konvex form. Och den här, det kallas för en spånhyvel. Just den här är från början på 1900-talet. Och den används för att göra fördjupningar i det man arbetar med då. Rasp är en extra grov fil för trämaterial. Och raspar finns det med runt eller som här då halvrunt tvärsnitt. Och den ena sidan har en stor radie och är rund och den andra är plan. Och så finns det en surform rasp som är ett mellanting då mellan en hyvel och en rasp. Fördelen är att de här kloggar inte igen som en rasp kan göra. Det kan man behöva göra rent emellanåt. Men här åker ut spåna upp på sidan då. Men jag tycker man får mer grepp och kan jobba hårdare med en vanlig rasp än den här varianten. Kniven är egentligen allt man behöver för att kunna tälja. Allt annat som jag visat eller kommer att visa är bara hjälpmedel som gör att arbetet går fortare. Men en täljkniv som i det här fallet, det är allt man behöver egentligen. Till vänster här nu så är det en späntkniv och den används för att spänta mindre stickor av vedträn. Och det är för att man då enklare ska få fyr på elden. Och man kallar det för spänt stickor till exempel. Sen har vi då en täljkniv och den är ju betydligt mindre och lättare än en sån här kanske vanlig arbetskniv då, eller friluftskniv. Och det är för att man ska ha kontroll när man täljer. Sen har vi en skedkniv, den här varianten, och den finns som höger och vänster. Den används för att gröpa ur när man ska göra en sked eller en kåsa till exempel. Och sen den här minsta här, det är en karvsnittskniv. Och det är som en täljkniv fast den är tunnare. Det är en kniv som används för att skära i träet för att dekorera eller utforma detaljer. Så vad ska man använda för typ av kniv när man ska tälja? Jo, en bra täljkniv är som den här, smal, lätt och väldigt vass. För med den så har man god kontroll. Och ska man tälja lite grövre saker, då går det bra att ha en större kniv till det. Andra verktyg som är bra att använda, det är till exempel yxa, skedkniv och såg. I nästa avsnitt i hantverksserien ska vi börja slöjda. Prenumerera gärna på kanalen så att du inte missar något avsnitt. Ha det bra så länge. Hej!